Tjena, Gatanja. Tjena, Karolina. Hur är det? Är du skåning också? Ja, det är jag. Är det? Ja, från Falsterbo. Alltså, vi kommer ju från samma ställe. Du är också uppvuxen. Vad gör du här i Stockholm då? Jag jobbar som servitris. Och du trivs bra med det? Ja. Men du skulle hellre vilja bli idol? Är det klart? Okej, då gör vi ett nytt försök. Och nu finns det ju ännu fler positiva egenskaper att fylla CV:n med. Vilja, utseende och ett coolt artistnamn. Hej, vad heter du? Gatanja heter jag. Wow, vilket ballt namn. Mm. Var är det från? Det är från Västindien. Vad ska du sjunga, Tanja? Rhythm of the Night. Okej, varsågod. When it feels like the world is on your shoulders and all of the madness has got you going crazy, it's time to get out, step out into the street where all of the action is right there at your feet. Well, just come with me and we can shake your blues right away. You'll be doing fine once the music starts. Oh, feel a beat of the rhythm of the night, dance on to the morning light. Feel a beat of the rhythm of the night, oh, the rhythm of the night. Sångmässigt så var det ganska platt faktiskt. Inte dåligt, inte bra, tycker jag. Tycker mina kollegor. Alltså jag kan inte ens titta på dig, för jag tycker du kanske är det vackraste jag sett i hela mitt liv. Så jag måste blunda och lyssna bara. Och jag måste hålla med Peter. Rösten är ganska platt. Jag tycker du har en bra röst. Men du lägger ju inte in någon känsla. Det är det som är problemet. Jag skulle gärna vilja se mer än det, men jag vet inte om du kan ge liksom passion. Åh, vad de babblar. Nu får du vara nog alltså. Tror att du har mer att ge? Absolut. Sjung någonting annat. Sjung med lite mer inlevelse och känsla. Ja, ha inte så mycket respekt och sådär. There will never come a day you will never hear me say that I want or need to be without you. Varför kunde du inte ha kommit in och gjort det där från början? Det var, jag tycker det är så tråkigt med alla som kommer in och sjunger ballader och bara går vidare för att de är... sjunga ballader. Jag ville ha något svängigt och som fick igång det. Men nu gick du vidare för att du sjöng så jävla bra, för att du är så jävla vacker. Det är en bra grej. Jättebra grej. Bättre än att gå hem och inte gå vidare. Grattis! Åh, du gråter! Hur känns det? Berätta lite. Det känns bra. Jag fick sjunga två låtar. Fan vad roligt. Upp och ta det lugnt. Eller skrik. Gör vad du vill. Gatanja tyckte jag var jävligt skön. Jag tror hon kommer att kunna gå långt i tävlingen. Så de bara, alltså sjungde den här från början. Bra sångerska, ung och väldigt vacker. You go girl.